Idag är det dags. Jag ska äntligen ta tag i frysen. Jag har behövt avfrosta den här frysen i 2 år typ. Jag ska visa er sen när jag har tagit ut allting hur det ser ut. Alltså det är så här vissa hyllor vi inte ens kan använda för att det är så mycket frost. Jag kommer nog dock behöva ta en liten paus för att jag ska få en leverans från Postnord mellan 9:30 och 2:30. Så någon gång däremellan behöver jag gå ner och bära upp paket. Jag har en påse här för att slänga skit. Och sen har jag 2 stycken kylväskor som jag kan lägga ner grejerna i. Och sen så tänkte jag att jag ska sätta ut det på balkongen också. Vi öppnar frysen. Jag tänker att jag börjar med typ vår köttlåda först. Vi har ändå lite organisering här ändå. Köttet känns ändå som det är så viktigt att det håller sig riktigt fryst. Det är egentligen så här en dum tid att göra det här på för att vi har jättemycket saker i frysen. Men vi har så här försökt. Ja, den skriker. Vi har så här försökt att rensa. Men det är ändå jättemycket grejer kvar. Jag tänker att jag stänger av frysen. Den ska jag ändå stänga av sen. Vi har även glass. Det vill man inte att det ska smälta kanske. Av någon jävla anledning har vi jättemycket glass. Så jag redan fyllt en sån här frysväska. Här är också så här en del grejer som jag vet att jag kommer kunna slänga det här liksom. En sak som både jag och Sebbe alltid gör. Vad är det här? Det stod kikärtor, men det var inte kikärtor. Det var några bönor. Nej, men en sak som jag och Sebbe alltid gör är så här att vi har ju rostbröd i vår frys. Och där är alltid någon som lämnar skalken. Och så låter man liksom bara den ligga kvar tillsammans med liksom hela påsen. Och så ligger den kvar. Och blir aldrig uppäten. Alltså jag fryser ju i princip allting. Jag gillar ju att det här handlar mycket på extrapris. Och så, ja, så köper jag det. Och fryser in så att vi kan ha det till senare. Särskilt här också, typ mejeriprodukter och sånt här. Och sen har jag ganska mycket så här saker som jag har bakat. Okej, den här är full nu också. Så resten kan inte ligga i såna här. Jag kanske kan lägga det i någon påse ändå. Om jag lägger det i en sån här påse så borde det ändå hålla sig ganska bra. Jag har ju väntat på att det skulle bli kallt. För, alltså det är ju inte så ofta vi har liksom så pass kallt att man så här kan ställa ut på balkongen och det här fungerar. Men de senaste dagarna har det faktiskt varit sjukt jävla kallt här. En tung glassförpackning, gissa vem som har lagt in den. En gille vid namn Sebastian. Vi har sjukt mycket lussekatter för jag bakade ju som fan till jul. Så det blir väldigt många över. Här är lite för is för att hålla det kallt. Jag ska sätta ut allt jag redan har tagit ut nu på balkongen så det håller sig kallt. Jag släppte ut katterna på balkongen nu när jag öppnar. Och de blir så glada. De springer runt och gör massa lyckohopp och ja. Särskilt Siri, hon älskar balkongen. Men det är inte så långt kvar tills det är liksom det börjar bli varmare så vi kan ha öppet hela tiden. Den här var faktiskt också typ tum. Sådär. Massa grönsaker och vägg och grejer. Jag ska försöka sortera det lite bättre när jag lägger tillbaka det sen också. För det har blivit lite oordning
bland grejerna. Ännu en tom. Och så där gick ändå ganska snabbt. Det trodde jag inte. Och så de sista grejerna här i denna lådan. Jag tänker att det är smart att typ ha kvar den här lådan. Så att vattnet typ kan rinna ner i den. Nu ska ni få så här en close-up här på frosten. Alltså ni ser här. Här kan man ju knappt ens lägga någonting. För det är så mycket is. Så det vill jag ju väldigt gärna ha bort. Så här ser det ut på de andra. Så här är mycket frost att få bort. Och man vill absolut inte ha frost i frysen. För att det går åt mer energi för frysen att vara igång. När man har massa frost. Än om man inte har det. Så försök att avfrosta frysen. Så ofta man kan. Och inte ha den öppen och sånt för länge. Så att det liksom inte bildas massa frost. Jag är dålig på det. Jag gillar att öppna. Och kanske inte stänga. Fram tills det börjar tjuta. Jag tänkte att jag så här skulle försöka få bort lite av de här stora bitarna. För att då smälter det snabbare. Så en typ en kniv. Alltså den här tanken har jag haft länge. Men jag började tänka på det mer med en video som jag såg på YouTube häromdagen. Jag kan länka den nere i beskrivningen. Men alltså det har inte helt med den videon att göra, men lite av typ lite av problemet i den videon. Det var så här att det var ja men en tjej som gör TikTok. Hon var eller är väldigt glad i att filma andra människor och sen liksom publicera det på sina sociala medier. Och alltså så här, man ser andra personer som inte vill vara med i hennes TikToks. Hon var upprörd över vissa grejer. För exempelvis hon var på ett café. Och så höll hon på att spela in TikToks där inne. Vilket jag. Min personliga åsikt är att det är kanske inte någonting man gör. Jag tycker det är ett väldigt konstigt beteende. Just för att. Ja, men folk sitter där typ och fikar och varför skulle de vilja vara med i din TikTok? Så tänker jag alltid när jag själv filmar grejer. Eftersom jag vloggar och sånt här så kan det hända att jag filmar på liksom offentliga platser. Och då tänker jag alltid på att inte försöka ha med några personer. Och om jag nu skulle ha med någon i min video så blurrar jag alltid dem i redigeringen. För att jag vet att jag själv skulle inte vilja synas i bakgrunden på någon random människas video på internet. Hon filmade på ett café i alla fall. Och sen så kom liksom ägarna fram och bad henne att inte filma där inne. För att ja, men de tyckte det störde gästerna och sånt här. Och jag tycker att det är en helt rimlig anledning. Men hon var väldigt upprörd av det. Och sen så var det andra anledningar. Jag tror att hon var upprörd också som ja, inte har med detta att göra riktigt. Men sen så var det också så att hon var i en butik. Och i kassan när hon så här packade upp sina varor för att betala. Så gjorde hon en haul samtidigt. Alltså så här hon filmade allting hon tog upp på sin korg eller om det var en kundvagn. Så filmade hon, jag köpte det här. Och liksom så här filmade direkt. En video till TikTok och så här i bakgrunden man såg kassörskan som liksom stod och skannade och sånt. Alltså bara så här paus där. Jag förstår inte hur man kan få för sig att göra det här ens. Alltså att man inte skäms känner jag mest. Alltså jag tycker inte om att så här filma ute bland människor för att alltså lite så här, jag tycker det är pinsamt och det kanske fäller mig, men alltså jag vet inte. Att stå och filma någon annan och bara såhär nonchalant stå och filma en video när du ska betala. Alltså vem får ens för sig att göra det? Så känner jag bara spontant. Men i alla fall hon gjorde det och sen så kassörskan liksom bad henne snällt och lugnt att bara ja men snälla filma inte, jag vill inte att min röst ska höras
i din video och hon vill inte synas i hennes video. Och då blir hon liksom så här jätteupprörd över det. Hon bara, jag filmar en hal. Precis som att det skulle göra det okej. Och hon bara, nej men det är inte okej liksom, jag vill inte att du gör det. Och så blir hon jätteupprörd och bara, okej men då ska vi inte köpa någonting här. Och så gick de bara. Och jag bara, alltså vad är det för fel på folk? Jag tycker det är ett sånt himla konstigt beteende. Det här är bara ett exempel på tusentals exempel jag har sett på liksom det här beteendet. Att man, alltså såhär, filmar ute i offentligheten och inte bryr sig om att andra liksom också syns. Alltså min första tanke så här är hur farligt det faktiskt kan vara. Alltså jag känner att det här är liksom en självklarhet att man vet det. Men det finns ju faktiskt personer som lever liksom typ i skyddat boende, har skyddad identitet av massa olika anledningar. Och om de skulle synas någonstans, till exempel i bakgrunden på en video eller någonting, och att man säger när jag kan lista ut var är det här, så kan det ju liksom vara en direkt livsfara för den personen. Där är liksom en sån här jätteallvarlig anledning till varför man inte skulle göra någonting sånt. Men sen, alltså så här, wow, mindre inte så jätteallvarliga anledningar. Alltså bara så här ren respekt för människor runt omkring sig. Alltså kan man inte själv tänka att bara, hade jag velat att det här hände mig? Mest troligtvis inte. Och även fast man så här själv känner att nej men jag hade inte brytt mig, så kanske man ändå kan tänka snäppet längre att någon annan kanske hade brytt sig om det. Det här, först tänkte jag så här att ja, men det här är ett problem med typ yngre personer, för att de är lite så här, ja men typ uppväxta på TikTok. Men jag skulle inte säga att det är ett problem med yngre personer, för att jag ser äldre personer göra sånt här hela tiden. Ett exempel, hon här osköna personen som inte fick filma på kaféet och bli sur i kassan. Alltså hon var äldre än mig, över 30. Alltså det är så ofta jag ser också personer som liksom är 10, 15, 20, 30 år äldre än mig som gör sånt konstant. Så jag skulle inte säga att det är alltså alls en sån här åldersgrej, att man typ man är lite så här TikTok-generation och inte riktigt förstår skillnad på typ verklighet och online. Utan jag tror mycket det handlar bara om att man är en person som liksom har respekt för andra människor eller inte. Det finns så sjukt många människor som har noll respekt för andra. Så jag tror faktiskt det är där problemet ligger. Alltså det här går ändå framåt. Det börjar droppa här nu, så det börjar smälta. Jag tänkte att jag ska ta hårfönen sen och gå loss och göra det på det sättet. Men alltså har något sånt här hänt er? Att typ att ni har blivit filmade eller liknande, eller att ni så här har hittat er själva online någonstans där ni liksom inte vill synas. Jag har aldrig varit med om det själv. Men om det hade hänt hade jag liksom inte uppskattat det, kan jag ju säga. Men jag tycker bara det är ett sånt himla konstigt fenomen att det har blivit en sån här vanlig grej som folk bara gör utan att tänka. Alltså jag tycker bara det är så här, en sån här konstig grej att göra. Att bara så här typ spela in en TikTok bara så här mitt ute i ingenstans bland alla människor. Och många gånger är det så jävla opassande. Typ så här, personen är i vägen, den är jobbig för alla andra där, det är jättestörande för alla andra runt omkring, och det är inte passande. Och jag tycker bara det är ett sånt konstigt fenomen att man får för sig att göra det.
kolla här. Så vackert. Ingen frost kvar. Allting är borta. Det gick faktiskt ganska snabbt också. Så min tanke nu är att jag ska... Eller man kan inte det. Jag tänkte säga att jag ska ta ut alla de här och ta av dem. Men man kan inte ta ut dem för de sitter fast. Det är där slingan går. Alltså jag får ta av allting. När det liksom är i. Vi kör lite pink stuff. Jag tar även så här runt om på kanterna. Nej! Nej, kolla! Jag tog sönder mitt armband, jag fastnade. Jag tänkte att jag skulle skriva bara lappar, för där är ju 4 lådor. Så jag sätter lappar bara så att vi har lite bättre koll på vad som ska vara i vad. Den första tänker jag bröd, bakning, rostbröd och sånt brukar vi alltid ha i frysen, typ allt bröd egentligen. Så det kan ligga där. Och sen även alla grejer till bakning som typ smör jag har fryst ner och grädde jag fryst ner och sen även grejer som jag har bakat och fryst ner. Den andra lådan får vara kött. Så alla köttprodukter, alla Sebbes grejer egentligen. Hej! Sen så ska vi ha en låda vego. För det är så vi har haft det nu. Vi har haft en köttlåda och sen har vi haft en låda med mina vegogrejer och grönsaker. Och sen så tänker jag att vi alla längst ner den lilla lådan som inte är så stor, att där ska vi ha glass. Så den är lagom för det, för den är liksom inte, den är inte superstor. Jag behöver liksom inte en jättestor låda, så mycket glass har vi inte. Vi brukar ha typ så här på sommaren så här pinnglass. Jag ska bara se så det här inte är. Postnord. Nej, det var Hebbe hon skrev. Idag har jag nya parfymen på mig. Luktar så gott. Du vet vad jag tycker om. Där gjorde jag ett bra köp. Jag köpte den här clean parfymen till henne. Apple Blossom. För jag tyckte den luktar skitgott. Och jag tänkte, det kommer hon också tycka. Så den fick hon i födelsedagspresent. Men ja, glassen. Vi behöver liksom inte en jättestor låda. Vi brukar ha så här pingglassar på sommaren. Alltså ni vet, typ isglass. Och sen... ibland har vi någon sån här typ big pack. Det är nice med glass ibland. Särskilt om man är sjuk. Och typ har ont i halsen. Men bara så här lite mindre lappar. Jättesmå om man ser typ inte dem. Så tänkte jag sätta fast dem med tejp. Selma är jättemammig. Hon springer runt och skriker och springer runt mig och klättrar på mina ben och måste vara jättenära och är jättekällan. Ja. Vet du vad vi ska göra ikväll, Selma? Vi ska klippa klorna! Vi ska klippa klorna! Ja! Det tycker du inte om? Nej! Nu ska jag så här sätta dit rätt. Men där är 2 små och en större. Så är det. Jag har så här låtit här stå öppet så att det liksom... Men alltså här är torrt inne nu. Här är inget fuktigt mer. Så att det liksom inte är fuktigt sen när jag ska stoppa in allting och sen starta frysen. Dessa har också legat lite på torr på golvet. Jag ska bara torka av dem lite innan jag sätter in dem. Sådär. I mitt drömliv så hade jag haft... Alltså frys som är så här, 2 såna här, så som den här är. Det här är ju frys och det här är kyl, men jag hade haft dubbelfrys. Det här har varit så nice. Sådär.
har faktiskt inte alltså städat av framsidan, så tänkte jag göra så här bara. Det är lite lättare. Så de är rengjorda också. Och sen vi tar dörren lite också bara. Jag gör det väldigt enkelt för mig. Jag kommer bara sätta fast de här små lapparna med tejp. Den här är ju mindre än den, så här kör jag köttet. För att vi har inte så mycket kött som vi har liksom vegetariska produkter och grönsaker. Så blir det vego här. Och glass allra längst ner. Nu är det dags att få in alla grejer igen. Mina paket kom nu. Jag blev så himla chockad för att alltså de brukar aldrig någonsin komma upp med paketen. Oavsett vilka paket det är. Men särskilt med de här. För att de är så satans tunga. Så de brukar alltid så här ringa och så står de nere i utanför liksom entrén. Och så får man alltid så här bära in dem själv och bära upp dem till hissen och in i hissen och så här. Så jag blev helt förvånad när han bara så här knackade på. Och liksom stod utanför. Det är mitt alarm på att jag ska äta lunch och jag ska göra det. Men så jag öppnade och bara blev så här jättechockad. Men han hade kört upp dem på en, ja, en sån här kärra. Så det var ju snällt. Alltså jag förväntar mig verkligen inte att de ska göra det för att alltså de paketen, de är så tunga. Så jag tycker verkligen inte att de ska bära det. Jag tycker så synd om alla som behöver leverera så här paket från Zooplus med kattsand och kattmat och typ hundmat i. Här är det i alla fall. Det där borde vara kattmaten och sen så är det kattsand i de två. Men det behöver vi inte öppna nu. Det kan stå där. Vi gör en beställning på så här kattsand och jag ska bara säga så ingen katt är här ute. Det verkar inte som det. Då stänger vi till här. Vi beställer 4, då blir det 8 påsar kattsand. En påse räcker en månad ungefär. Så det blir liksom så här lite då och då. Och sen köper vi en säck med så här 10 kilos påse med mat. Och det räcker ju ganska länge, så våra katter äter inte särskilt mycket. Det är inte jätteofta vi köper liksom kattmat och kattsand. Men det blir ju någon gång ibland. Och då beställer vi alltid på Zooplus. Jag ska visa er hur det blev här. Så här, alltså kolla. Så snyggt. Man kan ju knappt tro att det är samma pris. Men här blir lite så här örter. Här är parmesan i de här. Tips att ha det kryddburkar i frysen. Så kan man bara så här sprinkla på. Här är ishörnan. Här skulle jag lägga mina iskuber ju. Såna här. De får ligga här. Så, och sen så har jag även chilin där. Sen här har vi brödbakning. Och det ser ut så här. Sen så har vi kött. Och så blev det även kött- och ostlåda. Vi har veggolådan här. Och sen allra längst ner så har vi glasslådan. Och så ska jag bara sätta igång den här igen. Gud. Så stänger vi den. Det blev väldigt svårt att äta när du sitter med knäkatten. Jag råkade ju ta sönder mitt armband. Och alltså så här, det gick av. Så att det så här riktigt lossnade från alltså de här ringarna. Så jag har haft det här armbandet ganska länge. Jag tror jag fick det i studentpresent av min mormor och morfar. Eller så har jag fått det i födelsedagspresent. Jag är ganska säker att det var studentpresent. Jag älskar det här armbandet. Jag har ju liksom på mig det varje dag. Så jag vill ju inte. Jag vill inte att det ska vara sönder. Så jag ska försöka laga det. Alltså det hade varit så mycket lättare om jag hade haft så här riktiga tänger. Till att fixa så mycket med liksom. Men ja, det har jag inte.
Jag ska försöka se om jag kan göra det här med pincett. Oh, fuck. Alltså frysen tutar fortfarande. Den kommer inte sluta tuta förrän det liksom har blivit så kallt som det var från början. Det är skitstörigt. Så jag vet inte fan om jag kommer kunna fixa det här med bara pincetter. Alltså sånt här är det värsta jag vet. Sånt här litet pilligt skit. Jag blir galen. Fan, kuken. Alltså så jävla otur. Varför ska sånt hända? Nu jävlar har mörkret lagt sig. Och Sebbe är hemma. Och vi ska äta middag. Du äter oss ur huset. Men är det konstigt jag fet eller? Kolla! Tumba! De här matlåterna äter jag. Ja. Mm. Och nu jämför. Tycker du det är mycket? Det är, ungefär, det är mycket mer ris än den här än vad det är pasta. Men det där är för fan ris och det där är pasta. Det är ju helt olika saker. Vad snackar du om? Det är typ samma sak. Nej. Åh, ska du visa ditt hår? Jo, det här är mitt hår. Han är nyklippt. Stilig. Whoop. Won't you make sure you get this letter? Hej, prinsessan Fieri. Hej. Jag tänkte klippa dina naglar. Vad är det? Jag klippa. Sebbe. Ja. Jag kan nog inte göra det här själv. Kom här så ska vi mysa. Nej men fan. Nu är vi jättebulta. Du brukar vara så duktig. Vi bara klippa klorna lite. Det går jättebra. De har blivit väldigt väldigt långa. Du är alltid så fin och snäll. Så, nu är du färdig. Vad duktig du var. Jätteduktig. Vill du ha godis? Godis? Siri, kom. Kolla denna. Ska jag klippa? Det har du ju varit här förr. Fy fan vad jag med. Du är på spa. Pedikyr. Manikyr. Det är skönt när det är färdigt sen, Selma. Ja. Hej där under. Du får godis där. Jag har fått hem mitt paket från Stylevana och jag kommer att lägga upp en reel. Så följ med på Instagram där jag så här visar allting. Men jag tänkte att jag kan visa er här i vloggen också. För att jag vet att det är några av er som tycker det är kul med hudvård och så. Så några av produkterna har jag faktiskt redan börjat använda. Och det är de här från Punkang Jul. Jag tror man säger det så. Och det är deras Moisture Serum och Moisture Ampoul. Och det är de här jag varit mest taggad på. Och jag har använt dem här i 3 eller 4 dagar nu. Och alltså, min hud mår så jävla mycket bättre. Alltså jag märkte det att jag hade fått massa så här. Alltså torrhetsrynkor, särskilt i pannan, för att jag varit himla torr och jag har inte direkt haft någonting som så här har hjälpt mig så himla mycket. Men bara på några dagar så min panna
ser mycket slätare ut. De här rengöringarna. Det är mina favoritoljerengöringar, så 2 stycken av dessa. Även en förpackning med min absoluta favorit SPF. Den här är så himla fin på huden. Just det, jag har en annan produkt som jag också har börjat använda. Från samma märke som SPF:en. Och det är en Sleepy Mask. Isentree Hyaluronic Acid Water Sleepy Mask. Vi har en BB Cream från Misha. Den här har jag velat testa i så många år. Den här ska vara jättebra. En dagkräm från Isentree. Aqua Gel Cream. Jag tänkte att den här kan vara mer passande under sommaren när min hud blir en aning fetare och inte är lika torr. 2 stycken produkter från Naturi. Och de här finns också på Lyko till ett väldigt bra pris. De var lite billigare på Stylevana. Det var därför jag beställde dem. Det är så många som tycker de här är bra. Så jag tänkte att jag ska ta och testa. Detta är också en sån här superfavorit från Purito. Dermide Cica Barrier Sleeping Pack. Skitbra nattkräm. Jag tror typ att det var allt. All hudvård. Sen så köpte jag en sminkprodukt också. Den här har jag inte öppnat för att den är så jävla intejpad. Så jag har inte... Om jag har fått upp den igen. Och där var en till hudvårdsprodukt också. Som jag glömde visa. Jag får väl låg här nere. Men vi kan titta på den här först. Det här är bara ett lipstain. Jag älskar ju lipstain. Och jag använder alltid mitt från Clarins. Men ja, de hade det här. Och alltså det här är billigare. Så jag tänkte, varför inte testa. Se om jag gillar det här. Och sen den här grejen som jag glömde för att jag har lagt den här nere. Men det är en hel sån här förpackning. Stor förpackning med sheet masks. Jag vet inte riktigt hur många det var i. 30. Det är typ väl det enda jag kan utläsa på den här förpackningen. Så jag tror det är 30 stycken i. Jag minns inte riktigt vad den här... Alltså det fanns olika sorter. Jag minns inte riktigt vilken den här var. Åh nej, där är typ en öppning där. Jag behöver tejpa igen det. Men där var typ någon som var lite mer så här whitening. Där var någon som var typ för acne. Jag tror att den här bara var typ så här, ja men återfuktande. Men jag och Sebbe ska bara kolla på en serie. Vi har bara kolla på en ny serie på Prime. Var nog. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Men, alltså den var faktiskt väldigt spännande. Och den var bra. Alltså vi båda två var väldigt så här fast. Och den var väldigt så här... Ja men man förväntade sig inte att det som hände skulle hända. Och vi båda två var väldigt fast. Vi har sett 2 avsnitt. Vi såg 2 avsnitt igår. Men den var faktiskt jättebra. Så vi ska fortsätta kolla på den. Och sen så ska vi sova. Så det var faktiskt allt för dagens video. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Men ni får ha det så jättebra. Så ses vi i min livestream på torsdag 8:00. Hejdå!